igen. Och kommer, men kommer ifrån Danmark i byn Maribo på Lolland. Där Kaj Munk föddes och jag gick i skolan där. Och vi hade en sånglärare som var så väldigt glad för olika sånger. Och han lärde mig en sång om Ven, hur den uppstod. Och den låter så här. Nu ska jag inviga er i historien om en person. En svensk konstapel från Sverige. Han sköt sig med en kanon. Han var lite dur i huvud, men annars god och rejäl. Han hade nu satt sig i hovet att han skulle slå sig ihjäl. Ett finger fann man i skogen, ett öra över i Lund, men ett väldigt stycke av baken, den dumper i Öresund. Strax söder om Bäckviken ligger nämndemansgården. De äldsta delarna är från 1792. Idag är den ett kulturhus som drivs av hembygdsföreningen som ett museum där man bland annat kan se hur jordbruket bedrevs förr i tiden. Tycho Brahe-statyn avtäcktes 1946, 400 år efter Tyckos födelse. Han föddes på Knutstorps slott i Skåne den 14 december 1546. Tycho hade en utpräglad begåvning. Vid 13 års ålder sändes han till universitetet i Köpenhamn. Meningen var att utbilda Tycho till statsman och inte till vetenskapsman. När Tycho vid 21 års ålder ärvde en stor förmögenhet gav han sig helt och hållet astronomin i våld. Den 11 november 1572 upptäckte Tycho en ny stjärna i stjärnbilden Cassiopeia. Med uppmärksamhet följde han den nya stjärnan och gjorde anteckningar om den. Med sina nya teorier vände han upp och ner på den gamla världsbilden. Tycho Brahe blev ett världsnamn inom astronomin. Danska kungen Fredrik den andre erbjöd honom ön Ven i förläning på livstid. Han tog emot förläningen och ungefär mitt på ön, 45 meter över havet, lät han uppföra slottet och observatoriet Oranienborg. Den kvadratiska mittdelens sida mätte endast 15 meter och var 11 meter hög. Höjden upp till vindflöjen var cirka 18,5 meter. Huset var byggt i två våningar plus källare och takvåning. Tycho Brahe hade låtit avbilda sig i naturlig storlek i det sydvästra gästrummet. Källarvåningen hade utrymmen under hela huset. Där fanns ett kemiskt laboratorium och 16 kemiska ugnar. Altanerna var byggda av trä och på varje altan fanns en liten glob på en pelare. På globen fanns det ett litet bärbart instrument. I tornet fanns astronomiska instrument uppställda. Taket var utformat som en kupol med spira och krönt med en förgylld pegas, en symbol för inspiration. Trädgården var uppdelad i fyra lika stora sektioner, vardera delad i två delar. I den som låg närmast gårdsplanen fann man ört- och blomsterträdgården. Den sektion som låg närmast vallen upptog träplanteringar med cirka 300 träd. Trädgården var mycket originell. Från tjänarnas bostad och boktryckeriet gick det breda gångar in mot den runda gårdsplanen med huvudbyggnaden. Gångarna låg i kompassens fyra riktningar. Tycho Brahe hade antagligen betytt mycket för själva planeringen av trädgården.
Hela anläggningen var uppbyggd med hjälp av passare och linjal. Tycho Brahe var nog den som ritade och bestämde hur de olika byggnaderna skulle se ut, men han hade också hjälp från olika byggmästare. Vallarna som omringade hela anläggningen hade en mycket speciell form. De var formade som en kvadrat vars sida mätte 75 meter och var 5,5 meter hög. I vallens norra hörn låg tjänarnas bostad. Under tjänarnas bostad fanns källaren, fängelsehålan, som finns kvar även idag. När det blåste skakade instrumenten på Uranienborgs balkonger. Därför byggde Tycho Brahe det halvt underjordiska observatoriet Stjärneborg som grundlades 1584. Det vi ser ovan marken är en betongrekonstruktion från början av 1950-talet. Men det vi ser om vi tittar ner genom glasrutorna är golven, trappstegen och instrumentfundamenten som Tycho Brahe lät bygga. En titt in i 1500-talet. Stjärneborg bestod av 5 nedsänkta kryptor med instrument och ett kvadratiskt centralrum, 2 sovalkover, förråd och eldstad. Ovanför varje krypta fanns skjutbara koppartak med vilka man kunde välja den del av himlen man för tillfället ville observera. Tycho inrättade en mekanisk verkstad där instrumenten tillverkades i huvudsak av järn, stål, mässing och trä. Tycho var den överlägset bästa instrumentkonstruktören under sin era och konstruerade flera nya observationsinstrument och förbättrade de gamla. I slutet av 1580-talet började Tycho Brahe anlägga en pappersmölla på Vens sydvästsida. Efter att han en längre tid beklagat sig över de höga papperspriserna och svårigheten att få leveranser i tid och av rätt kvalitet från Tyskland. Möllan stod klar 1592, men den var bara i produktion till 1598 och revs 1602. 1929 tog en av möller Nikolajsen initiativet till den utgrävning som genomfördes 1933-34. Tillsammans med den svenska arkeologen Dr. Torsten Mortensson. Då fick man bland annat veta hur stor möllan varit, hur den sett ut och fungerat, vilket material den varit gjord av, samt hur stort och kraftigt hjulet varit. Cementpelare i markytan markerar idag byggnadens 4 hörn. Kvarnen var en fiffig konstruktion som hade 3 funktioner. Papperstillverkning, stampning av hudar för skinntillverkning samt mjölmalning. För att driva maskineriet lät han också anlägga ett 40-tal dammar som försörjde kvarnen med vattenflöde och samtidigt innehöll fisk. Tycho Brahe har själv beskrivit sina 2 observatorier, Uranienborg och Stjärneborg. Men boktryckeriet, pappersmöllan, bokbinderiet samt verkstaden, där han bland annat framställde sina berömda instrument, har han inte beskrivit på samma sätt. Troligen på grund av brist på tid.
Det enda man känt till genom åren är var dessa varit placerade. Tycho Brahe-museet i ordning ställdes åren 1929-31. Museet tillkom som ett nödvändigt komplement till de blygsamma resterna efter Tychos en gång så storslagna anläggningar. Här kan man bland annat se modeller av Uranienborg, Stjärneborg och utgrävningen av Pappersmöllan, samt bilder, byggnadsrester, böcker med mera. Hus vid stranden och högst upp på backen ligger den medeltida kyrkan. Många skepp har under tidens lopp seglat här, både vänbor och främmande. Sjöfarare uppförde den äldsta delen av kyrkan. Det rika sillfisket i Öresund drog till sig fiskare från hela norra Europa. Hade vänborna norska kontakter. Den här dopfunten framställdes i en täljstensverkstad i Norge. På 1800-talet seglade både fiskare och bönder från kyrkbackens hamn. Bönderna transporterade virke och hämtade ved från Själland. Här torkade fiskarna sina nät. Förtjänsten på fisket var inte stor. I det här huset bodde 12 personer och deras husdjur. Ångbåtarna dök upp vid sekelskiftet. När fisket försämrades menade vänborna att det kunde vara dessa båtar som skrämde bort fisken. I slutet av 1800-talet byggdes hamnen och en ny näringsgren tog fart. Frakttrafik med skutor. Skutskepparen Algot Bengtssons hus byggdes på 1800-talet. I början av 1900-talet var skutfarten så lönande att bönderna investerade sina pengar hos skutskepparna istället för i banken. På 1930-talet var förtjänsten som störst på skutfarten. Husen blev större och kyrkbacken hade Sveriges till antalet största skutbestånd. När jag var 15 år så var jag i prästgården som djurskötare. Sen när jag kom på sjön, det var 1917, då var jag med en skita här som hette Aina. Jag gick mellan lastade här nere i Öresund och
på Norrland, og sen så gjorde vi tre Norrlandsvenner for det året. Vi gikk for derifrån på våren og gikk til Malmö og lastet klei til Bornholm. Brønne, så lastet vi kolien der til Norge. Og så lastet vi sånn her kjøs i Norge til Kopparverket i Helsingør. Det var hent i Kopparverkshavnen til, men hun lente fra den senere. Og sen så gikk vi derifrån og lastet sement til Harrishavn. Og så lastet vi kjis i Vestervarv i Sundsvall og til Rå. Og så gikk vi til Høganes og lastet lærvarer til Ulleborg. Og sen lastet vi splitt vi derifra svenska sidan oppe på Kemitrakten til København. Skutan Elin lastar split vid Söderhamn. Ali lossar kol i Malmö. Olga 1 seglar med trälast från Norrland till Danmark. Sylvia seglar smuggelgods till Tyskland men havererar vid Rügen. Under andra världskriget flydde många judar till Sverige via Kyrkbacken. Några låg gömda under näten i danska fiskebåtar. Andra flydde i små öppna båtar. Flykten skedde under näten så båtarna inte skulle upptäckas av tyska patrullbåtar. Inte alla nådde land lyckligt. Vrakdelarna från de förlista båtarna spolades upp på land och kunde återanvändas som till detta hus. På 1950-talet övertog lastbilarna skutornas arbete. Skutorna har nu ersatts av lustseglare. En av öns stora näringsgrenar har dött ut och Kyrkbacken har avfolkats. Sommartid försiggår dock flera aktiviteter i anknytning till hamnen. Thank you.
Det är en utveckling vi inte kommer ifrån.
då är de ändå inte beboeliga, många av dem måste byggas om. Och det är alltså blir lite för mycket för en människa som ja, ska jobba ihop pengar. Min man är uppvuxen här i detta huset och vi har bott här nu i 1,5 år. Och innan det så bodde vi på andra sidan hamnen. I var vi bott 4 år på. Vi har bott här nere. Är du infödd vän då? Ja, riktig inföding. Men jag är född vid Bäckviken. Vad sysslar du här med om dagarna? Ja, nu är jag hemma och mammaledig, annars är jag dagbarnvårdare. Ja, så det finns dagis någonstans här på det? Ja, dagbarnvårdarkollektiv. Där vi är tre personal. Där är nu är där 14 barn. Ja. Mellan 1 och 5 år. Hur är det sen med skolgången? Ja, här är förskola och fritids och sen är det 1 till 6. Och eventuellt ska det bli även 7:e klass. Jo, det är, jag tror det går framåt. Fler och fler hus blir jag åt runt boende. Och det är roligt. Bara det sista vintern är här 3 hus till. Det har lyst ut i. Så det är ju roligt. Man har flyttat hit åt runt. Så du tror på en framtid för familjen på Kyrkverket? Ja, ja. Det blir fler och fler med barn och så. Det blir ju, det är roligt. Celeste Falström är konstnär och bofast på ön. Hur ser hon på Vens framtid? Ja, det kan man ju bara ha en massa drömmar om. Och jag hoppas att Ven inte ska bli alltför exploaterat och att det ska bli någon sorts rondell till Öresundsbron här. Att det bara ska forslas in bilar och massa turistgipon, utan det ska få behålla någonting av sin frid och ro. Jo, jag tycker faktiskt också att man kunde ju försöka och fördela gåvorna över Ven. Alltså, men, som jag tycker nu så lägger man alla fula saker på norra delen av ön och så låter man södra delen vara helt orörd. Det tycker jag också är fel, utan man kan ju backa fast böja och som i och för sig kanske nödvändiga och kan man ju om det nu måste vara. Nej, så tycker jag att om man nu ska satsa så mycket på turism, alltså, så kan man väl också ge Venborna någonting i gengäld, va? Istället för bara suga ut ön, som jag tycker faktiskt att man gör. Så man kunde väl ge ön en kvarn till exempel. Det hade varit fantastiskt nu när vi har mjöl, eget mjöl. Och sen kunde man väl låta småbrukssamhället leva på ett annat sätt. Det blir naturliga ö, inte bara en ö som ska dra in pengar på sommaren och vara stendö på vintern. Alla kommer ju till Ven ofta för att de söker sig till naturen så att säga och vill ha lugn och ro. Va? Vad hittar man? Jo, man hittar en förort till Landskrona och det är väl inte kanske därför som man ska hålla på, utan låt Ven få vara en bit orörd natur, va? Som man kan med mycket respekt närma sig, tycker jag. På Ven är alla glada och alla är så jättetrevliga och välkomna hit till hela Sverige. Så blir det ännu bättre. Ta gärna bilen med.
Norreborgs semesterhem övertogs av kommunalarbetarförbundet 1948 och byggdes om till semesterhem för kommunanställda. Verksamheten startade till midsommar 1949. Eva Andersson visar den första gästboken. Gåvobrev som säger att Peter Nilsson och hans fru får bo kvar på Norreborg så länge de lever. Huset byggdes 1898. Halva huset var tull, halva var bostad. Husvägsvägen leder från Norreborg till Vens camping. Husvägsvägen ligger Lappahuset. Huset var kontor till tegelbruket och har fått sitt namn av att arbetarna fick gå hit och hämta sina lönelappar. Tyska huset är byggt i gammal stil. Gamla maskinhuset som efter nedläggningen av tegelbruket är ombyggt till bostad. Thank you.
köpare. På den mysiga uteserveringen går det att få allt från korv till oxfilé. Till halvan och här på vind tar vi den om flickan om Alvan och Mollon Borren som tog en törn mot din tinning och stod på huvuden i bruslivets liv.